Lungvävnad ska vara tunn, gracil, luftfylld och steril för att den ska fungera. Och kroppen anstränger sig ordentligt för att hålla infektionen borta. Men ibland fallerar detta och då kan det utvecklas till en pneumoni. Hur allvarlig en pneumoni blir beror dels på den angripande organismens virulensfaktorer, alltså hur aggressiv är den? Och dels hur mottaglig patienten är och vilket svar kroppen mobiliserar. Det är också relevant vad organismerna har för resistensmönster mot antibiotika och andra antimikrobamedel, medel. För resistens kan allvarligt begränsa vår förmåga att behandla och det är ett problem som blir successivt värre år för år. En pneumoni uppstår när mikrober i form av bakterier, virus eller svamp hamnar i det sterila lungparenkymet. Det vanligaste är att de kommer från de övre luftvägarna, där vi antingen är bärare eller är koloniserade av vagens som lyckas ta sig ner förbi hinderbanan i form av slem, och immunförsvarsceller. Men de kan även komma hematogent från någon annanstans i kroppen. Man är särskilt utsatt efter operationer eller om man är intuberad på IVA när man har nedsatt slem och siljefunktion och upphävd djupandning och hostförmåga på grund av narkos eller postoperativ smärta. och Det här gör att mikroorganismer kan ansamlas och få fäste. En pneumoni kan sätta sig lobert eller diffust beroende på agens omständigheter. Det här drar igång kroppens immunförsvar och alveolerna som ska vara fyllda med luft fylls istället med blod, vätska, pus och immunceller, som vi kan se exempel på i den histologiska bilden här. Om detta sker i ett tillräckligt stort område kan patienten bli så påverkad att det kan behövas intensivvård och ventilatorbehandling. Hela lunglober kan bli konsoliderade och därmed inte ha något gasutbyte. Lungornas autoreglering sänker blodflödet till de här områdena, men det sker inte helt och hållet. Alltså leder detta till en vq-mismatch som vi pratat om i tidigare filmer. Alltså, syrefattigt och koldioxidrikt blod skuntas förbi loben utan utbyte med luften och det hamnar i aorta vilket leder till hypoxi och hyperkapné. Pneumonin kan också göra att det bildas stora mängder plevravätska. Och Det kan bli så stora mängder att lungorna komprimeras och att andningen även hämmas av den orsaken. Om det är så att infektionen bryter igenom och det bildas PUS i lungsäcken kallar vi det för ett MPM. Avstängda lungpartier kan också med tiden gå i nekros och då bildas det lungabcesser. Behandlingen av en patient med respiratorisk svikt på grund av en pneumoni är framförallt att komma åt grundorsaken. Anamnes och undersökningsfynd ger oss vägledning till vad vi tror det kan vara och vet vi inte, så går vi på sannolikheter och behandlar brett, med empirisk antibiotikabehandling, eller andra antimikrobiella medel, om jag själv tror att det är det. Och glöm inte ta odlingar! Det finns det nästan alltid tid att göra, för det ger oss förhoppningsvis facit någon dag senare, så att vi kan smalna av i vår behandling och ge en riktad behandling. I tillägg till detta vill vi få ut det onda. Finns det plevravätska eller PM, så tappar vi det. Hittar vi tecken till lungabscesser på röntgen så kontaktar vi kollegor som kan få bort dem. Utöver det så är det viktigt att mobilisera patienten och mobilisera slem. Och våra sjukgymnaster är jätteduktiga på att jaga våra patienter för att mobilisera och försöka hålla igång andningen. Ibland blir de här patienterna så sjuka att vi blir tvungna att lägga dem i ventilator. De orkar inte upprätthålla sitt gasutbyte eller sin andning. och Detta är en väldigt vanlig patientgrupp på våra intensivvårdsavdelningar.